välkommen till H+ Innovation 2012s ljusshow. Mitt namn är Linn och jag kommer vara din ledarröst idag. Följ mina instruktioner och vi kommer ha en trevlig stund tillsammans. Innan vi träffas på vår slutdestination som är kärnan så måste vi göra några övningar på egen hand som uppvärmning. Om 3 sekunder ska du ta ett stort hopp upp i luften. 1, 2, 3. Bra jobbat. Nu till nästa övning. När musiken startar så ska du ta tag i händerna på personen bredvid dig och sedan ska ni dansa till musiken som börjar spelas. Ni får dansa på vilket sätt ni vill. Bra jobbat! Nu ska vi se om vi kan ge en high five till personer runt om som inte är deltagare. Okej, nu är det dags att bete sig till kärnan. Välkomna till kärnan! För att visa den andra gruppen att vi ser dem, ta fram ficklampan och lys på dem. Ni ska nu börja gå väldigt sakta mot varandra. Sänk lampan och blanda er med den andra gruppen. Ta fram era lampor igen och fäkta runt i luften utan att röra vid varandra. Stäng av era lampor och ta fram era glowsticks och aktivera dem. När musiken startar, börja dansa. 90-talsdisco den här gången. Toppen! Nu är det dags att använda sig av blixten på din kamera. Bra jobbat! Ta nu fram din mask och dansa i takt till musiken. Ta fram såpbubblorna och blås. Nu är det dags att säga hej då. På 3, skrik H+. 1, 2, 3.